Välkomna till ännu ett avsnitt av Söder Sportfiske Tackle TV. Idag så är jag ute med Henke, Petter och vi ska fiska pelagisk gädda. Det här är ju verkligen årets höjdpunkter. Åka ut, leta efter betesfisk och hoppas att gäddorna står och käkar i dem. Vi hoppas att vi kommer att få en dag med många hårda hugg. Det ska bli grymt kul. Häng med! Nu på senhösten är vi inne i slutet av november här. Då brukar betesfisken släppa de här grundområdena, klumpa ihop sig på sjöns djupare ställen och stå där och övervintra. Och dit hittar ju såklart predatorerna också. Gäddor, gösar, abborrar. Så att det vi letar efter nu när vi kör runt med lodet här, att försöka hitta de här lite stora ansamlingarna i betesfisken. Det är ju värt att lägga tiden istället för att börja fiska, så måste du fiska på någonting. Och i det här fallet är det ju betesfisk som vi måste ha. Vi kanske inte registrerar alla gäddor, men betesfisk måste vi ha, då är de i närheten. Man har ju enorm hjälp av elektroniken här. Just nu tittar vi ju egentligen utåt sidorna med sidescan och vi tittar neråt. Försöker hitta betesfisken. Kan man ju ofta börja med de djupaste delarna av sjön eller djupa sund eller någonting. Alltså där det är olika från sjö till sjö, så man får lära sig sin sjö. Men djupa sund och utanför berg och sådär brukar ju vara i regel de ställena det samlar sig på. Grundområdena är ju, det är svårare att hitta samlingar av betesfisk där. Utan helst lite djupare vatten. Det är väl egentligen siklöjestimmen vi letar efter? Ja, det är det. Ja. Här kommer det. Oj, nu kommer det. Nu kommer det. Jag vet inte om vi får med det på kameran, men här kommer det bait alltså. Ja, här ser det riktigt fint ut. Nu kanske vi har spotten, grabbar. Ska börja kasta lite. Ja, så där har vi stannat upp och ankrat upp i ett förhoppningsvis förmodat siklöjestim. Ja, det är bete på bägge sidor om båten. Sett några gäddor innan vi stannar. Och det är enkelt, 18 meter djup, betesfisken går mellan 10 till 7 ungefär. Då kör vi. Ja. Vad kör ni för vikter nu då? Jag körde en 20-grammare. Och jag också en 20. Jag kör 15. Och du har Södernorsen 22. Jag har Södernorsen. Fisken, då tycker man liksom det är aldrig fel att fiska för, alltså, visst man kan fiska för högt, men jag brukar börja högt och se liksom, sen om det inte hugger då kan man ju gå på med lite. Det värsta känns ju om man står och fiskar under fisken. Ja, det är någonting som är, vad ska jag säga, überviktigt att man fiskar i höjd med fisken eller ovanför. Absolut inte ens en decimeter under. Bra! Han kom. Vad kul. Han tog högt upp. Alltså. Ser han är uppe i ytan redan. Ja. Högt upp över, vad ligger vi? 20 meters djup. Han tog precis under ytan den här lilla rackaren. Kul. Och dagens första. Den var inte så stor, men det var skönt hugg. Den är tvåfärgad ovanför. Ja, ser du? Den är som dubbla färger. Bra, Petter. Dubbeltonad. Coolt. Vad fina de är de här. Men kolla vad tydligt det är när man ser så här. Och så är det helt ljus på den sidan. Kul. Det som är så skillnad från att fiska grundfiske, då har du ju alltid betet hyfsat nära gäddan på rätt nivå över vattnet. Här blir det ju lite trixigt om vi fiskar över 12-15 meter att hålla betet på rätt nivå. Därför är det ganska bra att vara tre personer som kastar och lite olika vikter, så ser man liksom vilket nivå det hugger på. Sen gäller det ju allt fisk att de är i stöten. Ja. Är de inte i stöten och inte kommer släppa botten, det är klart att då blir det ju tufft. Ja. Ja. Det kommer vi veta vid klockan 4 idag. Kolla där.
Ja, det kanske vi ska säga att vattentemperaturen är ju högre än vad vi kanske trodde att den skulle vara nu. Det är över 8 grader i vattnet och helst ska det ju ner på under 5 grader. Under 5 grader. För att det verkligen ska... Ja, ska man ta i och säga till och med så vattnet är väl som tyngst vid runt 4 grader ungefär tror jag. Så att helst ska det ju vara kallare än så till och med. Ja. Men då är det ju oftast ett lock som kallas is på sjön också. Så det gäller att ha tålamod och kunna fiska sent på året också. Nu ser jag att det är mycket betesfisk faktiskt här. Nu kommer det mycket dit. Där kommer det In mot både höger och vänster. Oj, där. Nu är det. Nu är det enorma mängder bait här. Smack. Det är det här vi letar efter. Det här är också gädda. Solklar. Otroligt mycket fisk. Alltså var på 2 den Ja. Nu gäller det bara att sätta på ett bete som sticker ut i det här skafferiet av mat. Hoppas det blir åka av nu. Fisk. Där kommer han. Är det fisk? Klart i vattnet. Men det är ju coolt alltså. Vi står och fiskar på 20 meters vatten och fiskar liksom 1-2 meter under ytan. Det är hur häftigt som helst. Ja, snyggt Micke. Torg, Det är hårdbeteskungen. Där. Nej! Jag var fast... Nej, men först... Jag bara, gud, vad fastnade jag i någonting nu? Det var så liten tick. är den fin? Var den Så. på 3 gånger? Ja, det gör jag. Det första fattade jag bara inte att det var gädda. Och så stod jag i vägen så du kunde inte göra motor. Och så blir motorn åt fel håll. Fel håll också. Det här är så coolt när de är så här fläckiga på magen. Jag tycker att det är mycket mer vanligt förekommande när de är pelagiska. Sådär. Tjock. Den var fin. Dagens största, men också vår fjärde gädda. Tänk, är inte det här livet ändå? Underbart. Helt tyst. Man hör ingen trafik, man hör inga vägar. Fiskar man i siklöjestim så är det den stimfisken vi har i Sverige som rör sig absolut saktast. Den rör sig så sakta i stimmen när de flyttar sig framåt så att gäddorna kan verkligen liksom leva i stimmen. Rösten när det kommer till strömmingar eller norsar eller löjer eller någonting. De rör sig för fort för att man lever i stimmet och det är bättre om man håller sig som en gädda på rätt ställe där stimmen kommer istället. Just siklöjarna kan man verkligen leva i stimmen och bara glida med dem hela tiden. Där ja! Back to back! Hånar precis Petter när han säger att han har fodrade byxor som är så skönt att skotta snö i. Och så kommer det fram att han har en snöslunga. Där kommer han. Där kommer du inte undan, men den är snört alltså. De är gulliga i alla fall. Det här är vad vi kallar pelagisk gäddfiske. Henke drar dem. Det var en till sån där macaron. Ja, det väger typ 1 kilo den här. Man ser ändå här ute i det pelagiska. Ibland spelar det ingen roll att de är små och naggande goda. Det är så roligt ändå. Så där ja. Hämta farfar. Det låter likadant. Och där är det verkligen 20 meter djup. Ja, helt. Är det på hårdbetet igen? Ja visst alltså. Scout jerk. Så jävla hett alltså. Ja, den är Lite större. Kommer lite på sniskan också. men den var tjock. Ja. Vad finare med. Oj jävlar, han stängde ner mig. Tjena bro.
Fy fan! Så jävla kul! Jerkbait-fiske på 20 meter vatten. Det är så häftigt alltså. Det var riktigt kul. Nu har det börjat blåsa lite mer, inte för att det blåser mycket, men driften går lite snabbt och vi fiskar ganska långsamt med våra jiggar och vill ha bra kontakt. Då lägger vi ett drivankare här. Här är egentligen bara en duk som jag har sytt själv, som är, ja, det är bara en fyrkantig duk så här. Så fäller den upp sig som en fallskärm och bromsar ner farten lite grann. Ja, men om man ska prata lite pelagiskt gäddfiske, så här spinnfiske, så är det egentligen, det är ju ganska enkelt. Det underlättar ju väldigt, väldigt mycket om man har elektronik. Man kan ju också ha så pass bra lokal kännedom att man känner till de här djuphålen i sin sjö. Där, alltså i stort sett i alla sjöar så samlas ju all betesfisk på de djupare platserna. Jag menar, är det en sjö med typ 2 djuphålor, då är det ju där de klumpar ihop sig. Och ska man ge någon erfarenhetsmässigt av det där, så är det att inte med gummibeten göra för mycket vevstopp. Hellre variera sig med lätta och tunga skallar och fiska hamnar på olika djup. Men av någon anledning när man droppar ner den när det är pelagiskt så brukar de sällan ta. Tvärtom när man tjatar om vevstopp jämt annars. Vad säger du, Petter? Ja, men alltså, ofta kommer ju hugget mitt i vevet. Ja. Om man fiskar jerkbait. Ja. Då ställer sig ju betet stilla liksom. Det faller ju inte, utan har ju mycket, mycket lägre densitet. Ja, man kan lätt fiska 5 meter ovanför en fisk och han kliver på någon sekund upp och tar. Ja, det har man ju verkligen lärt sig när man har testat att fiska med livegivare när vi har varit i stora djupa vatten, och så ser man en stor klump bara på botten. Kastar ut. Man är liksom, när jiggen är 8 meter upp så kan man se hur den där botten bara lyfter sig och sticker upp emot jiggen snabbt som bara den. Alltså, det går så fort för dem att transportera sig typ 8-10 meter. Det är bara 2 fentag. Tjoff, tjoff, så är de där. Oj, det är mick, den ramlar ner. Ja, tack för den, Mackan. Det var ju vevstopp. Ja, det där var ju underbart. Jag fiskar ofta med jiggskalle med enkelkrok. Så här. Ofta sitter de på den. Det är ganska liksom skonsamt för fiske. Man behöver inte ha dubbla 3-krokar alltid. Han får gå tillbaka direkt. Oj. Bye bye. Ja, bra, Henke! Oj, bättre. Den är lite finare. Oj, den var Där fin. tog nära ytan. Bra. Han är getting bigger. 2 meter lina innan den är hög. Det är så fina. De är som lite extra fina när de känns som lever i det pelagiska. Det är inga märken på. De har inga stenar eller vass eller pinnar som har kört in i kroppen. Där. Där, ja! Den här jävla scoutjörken är ju helt brutalt cool att fiska med så här pelagiskt alltså. Det är så jävla coolt alltså. Fin var i teckningen. Mm. Så. Hej då. Så jävla kul. Scout jerkbait, baby. Jag har lite kort lina på det. Ja. Snyggt. Ja, det är beroendeframkallande alltså. Gäddhugg. Det är helt sjukt alltså. Ah, kolla vad fin alltså. Skritvit. Friend, go back. Ja, säger man. Go big or go home. Ja. Där, oj, bra! Lite bättre. Nej, kanske inte. Eller? Ja, inte dagens minsta i alla fall. Men fan, det är 3 kast i rad, ja, hörru. Nu är det bra. Och scout chad. Ja. Jag gillar det här betet. Jag fiskar bra både på gös och gädda.
Ja, men den där var fin. Kul, krokade det precis det yttre gomselet. Det är bra att nämna, precis som Petter var inne med, att Scoutshadden är ju lite bulkigare, lite liksom bredare profil egentligen. Inte högre utan bredare, och då blir det att ett bete som är tjockt eller kompakt trycker upp och går mycket högre upp. Medan de här shad-liknande som är lite smalare, de skär ju finare genom vattnet och går att fiska lite djupare med. Precis ner! Ja, coolt. Han kom som en... Han är faktiskt en trasig hjälbåge, en gammal skada, ser man här. Om man tycker man har det. Där ja, oj, där är fin fisk va? Nej, eller? Ja, den svarade bra. Ja, svarade. Man kan tänka sig hur förvånad man är som betesfisk när man står här nere. Och sen rätt som det är bara tack och godnatt när en sån här vampyr kommer och tar den. Jävlar! Bra Petter, du är ju fan glad. Ja, men det är den här Scoutshadden tror jag. Ja, men det var ju ändrat sig efter det. Vad är det här kallas? Det är när det är T-bone. Jävlar, jag såg han tog! Så kommer den här lilla bara precis vid båtkanten. Bara smack! Ja, roligt. Många hugg nära båten. Där ja, där svarar bättre. Var det lite vakuum? Nej, det var inte vakuum. Jag har haft lite dutthugg och så här i morse, men nu tar varenda fisk stenhårt och verkligen hela betet är borta. Också en superfin gädda. Ja, verkligen. Helt orörd ut. Varenda fena och allting är precis helt hel bara. Nej, men det är så jäkla häftigt det här. Att ligga och fiska i bait. Ja. Och hur tydligt det är liksom med... Så fort man hittar de här fina, lite finare, större stimmen med betesfisk, att det liksom bara... Det är givet att det är gäddor där och äter och käkar. Det är nästan jobbigt för gäddan att simma i det här. Då får de ju betesfiskar i ögonen typ. Där sitter den! Snyggt! Okay. Komma. Din favoritfärg på Scoutshadden? I alla fall i vissa vatten. Golden trout. Jag älskar den här färgen alltså. Där ja! En till? Ja. Bra. Ja, här har vi skådor så det bara står härligt. Ja, men det lönar sig att leta och inte fiska. Så blir man lite så här att man inte hittar något stim. Och så när man väl hittar det så... ta det lugnt. Han krokade av sig själv, så det. Smidigt. Nu fick han till. Det är helt tokigt. Jag testar ut alltså. Fan, dubbelhugg. Kommer bara snett. Här är skitar i den här. Ja, det är lugnt. Oj, men det var en ganska fin. Ja, den var fin. Har du det? Trippeldrill. Alltså, på riktigt. Alltså. Det är det här som gör det värt. Det är så roligt alltså. Det är värt att vänta in hösten och betesfiskkoncentrationer. Vad sjukt ändå. Nice. En triple. A veces tranquilo, a veces rugiendo va. Cuando el enojo aumenta, el árbol se cortará. El río fluye, nunca solo está, no solo está.
Vad är det jag Precis här! Sitter han på den där jiggkroken igen? Ja, vad snygg den var. Sjukt snygg gädda. Ja, stabbig. Där ja. Här bor... Galet alltså. Det här är lite läskigt nästan. Ja. Titta, kolla hur betet sitter. Ibland är man nöjd om man har en lång tång. Jag tar den här. Bra Henke. Jag var verkligen nära. Jag tog verkligen nära, lilla rackaren. Wow. Ja. Fick en litet hopp som avskedspresent. Den där ekon har du sett förut. Här var de där ute. Den stod i ytan, det är helt otroligt. Tjonga i scoutbjörken. Tjenare Bengan. Tjenare Bengan. Fan. Det är så kul att fiska gädda. Jag vet att den inte är stor. Men det är så kul ändå. Hugget. Där sitter den. Jag sa det! Fiskgaranti så värmer upp. Men det är inte riktigt här heta spottet är. Det är längre. Nu blev det lite så här senare på eftermiddagen. Det är lite dunklare väder så jag ska testa en rödsvart södernors. Perfekt i sånt där. När molnen hänger och det är lite mörkare ute så brukar ju rödsvart vara riktigt hett. Jag gillar även rödsvart när det är kallt i vattnet. Nu har vi inte jättekallt, vi är mellan 7-8 grader. Men... Där är macka! Ja. Där ja. Jajamän. Där sög han i. Scout XL. Den här tog riktigt djupt. Betesfisken står superhögt upp i ytan och det var faktiskt första gången som jag lät den sjunka ner till botten på 14 meter. Kom den där. Nej du gäddan. Där. Ja, jajamän. Där satt den. Helt underbart. Oj, oj, oj. Återigen nere djupt alltså. Oj. Åh herregud alltså. Kolla här. Vilken härva han gjorde. Ja, vilken jävla härva alltså. Ja, dagens sista gädda. Riktigt fin. Riktigt fin. Kul att ni har hängt med oss på pelagiskt gäddfiske. De riktigt stora, de kom inte idag, men nästa gång då ska vi ta dem. Riktigt roligt fiske. Ja, vi måste ha haft en 30 gäddor. 30 gäddor i båten och säkert 20 missade gäddor, minst 30 kanske också. En bra novemberdag. Ja, det är riktigt kul. In och prenumerera på vår YouTube-kanal. Gilla klippet. Så ses vi igen. Tja!